to see us so we can float it again. We got people up. Score! Score! Ja, vi ska fortsätta spela. Jag ska bara ta pumpa andan lite igen. Ni får gärna komma fram lite till. Även om jag springer och tar fram det så betyder det att ni inte behöver göra det. Läggs fram. Rör på er om ni vill. Det får ni jättegärna göra. Stage dives. Vad ni vill göra, gör det bara. Jag ska se vad det är för. Okej. Okay. Kort och snabb. Ja, vi ska köra en låt som är typ 47 sekunder lång och ganska snabb, så vi gör någonting. Bra för er. Det är det du önskar. Som sagt, det är vi som är No To Runs. Vi kommer här från Umeå. Vi har sagt att vi håller på att spela in vår andra platta i typ ett år nu. Och den kommer någon gång, jag lovar. Så småningom. Det var lite kvar. Lite gäster att ska komma in. Men vi tänkte vi skulle köra ett litet extra gig här. Hoppa in. Så det känns bra. Vi tänkte köra titellåten från nästa platta. Den heter Förakt och den handlar om att vara arg. Kör vi!
Line-upen här. För våra gitarrister kamp upp med bokförnärvande i Uppsala. Så han kunde inte spela idag. Men som tur var så har Daniel hoppat in. Så en applåd för honom. Vi har repat i 4 dagar så det är ganska bra gjort. Ja, 3 dagar. Jag tänkte köra min favoritlåt för nästa platta. Den heter Korpen, men har ingenting med korpar att göra. Du och jag får göra det. Ni får gärna stage där lite, det vore kul. Du blir stage där. Kör vi. Stage där! Stage där! Yeah.
är lite dum, jag tar av mig mina glasögon precis innan vi ska gigga. Så jag ser inte ett skit. Ja, det är min tur. Vi gör ingen! Ska jag bara säga till? Det är riktigt kul att ni kommer så många hit. Du kommer på den här spelningen. Och jag skulle tacka I am low, i synnerhet för att de vill ha en liksom band där och lätt att spela. Spela snabbare! Jag skulle också tacka alla de två andra banden som har spelat ikväll. De har varit grymma. Vi tänkte köra en låt som vi släppte som singel i höstas. Som är väldigt svängig. Den heter Motvind. Kör!